presskonferens efter Gais Dalkurd, vilket slutade 0-1, och det var Gais hemmapremiär, och därmed har båda lagen spelat 2 omgångar i Superettan 2017. 4212 människor har åskådat detta denna lördag eftermiddag. Vi brukar göra så, Poja, att du får orera helt fritt med din analys av matchen. Varsågod. Ja, vi visste att det var en tuff match såklart på förhand. Gais här hemma på Ullevi, premiär, precis som du nämnde, 4200 åskådare. Jag tycker att vi fullföljer våra matchplan väldigt bra sett över hela matchen. Det var en match vi ville kontrollera mycket med vårt bollinnehav, och det tycker jag vi stundtals gör. Ska vi vara riktigt nöjda så ska vi få med våra kantspelare ännu mer offensivt på offensiv planhalva, något jag tycker vi gör ännu bättre i andra, och det som också skördar vårt 1-0 mål där när Heradi kommer runt och spelar in bollen. Och det gör att vi får ett ännu större tryck och trycker ner Gais ännu mer. Så det ska vi definitivt fortsätta med. Vi har ett lag som fortfarande är under uppbyggnad, och får vi oss ut som det gjorde stundtals under den här matchen, så kommer det förmodligen se ännu bättre ut framöver. Men sammanfattningsvis en väldigt bra match från Dalkurd sett till hur vi ligger, det hårda arbetet vi lägger för varandra, och Gais har ju faktiskt svårt att skapa klara målchanser i den här matchen. Det som kommer till är ju på de här kantfrisparkarna som vi vet att de är vassa på med Svans fot och så. Men såklart skönt med en seger. Dalkurd trivs här på Gamla Ullevi. Tredje raka matchen här, tredje raka 1-0 segern, så vi får gärna fortsätta så. Ny hemmaplan på året. Kanske. Yes, vi tackar så långt och lämnar över till dig, Benjamin, för en summering. Ja, vi är väl ändå rätt så nöjda med första halvlek och följer det vi ska göra. Kanske att vi bjuder in dem till lite för stort bollinnehav och släpper upp dem lite för enkelt. Sen är jag ganska jämn första halvlek där vi skapade den här målchansen som dansar på mållinjen. Andreas och Darna var involverade. Sen har vi ju den här omdiskuterade straffsituationen som sett där jag står i alla fall en ganska klar straff. Darna är ju igenom och är sista man. Sen så tycker jag väl inte vi kommer upp till någon större nivå i andra halvlek. Det blir väl först på slutet vi avslutar matchen med 4 forwards och försöker forcera så gott det bara går genom de här fasta situationerna. Men ja, vi har en del att jobba på. Yes, vi tackar er båda, och som vanligt så är frågan väldigt fri. Vad är det du mest missnöjd med i hur laget i spelet, så att säga? Det är väl att vi framförallt inte kommer åt deras bolltrillande. Vi vet ju att Dalkurd är ett av de skickligaste possession-laget i serien, och vi ska kunna störa dem lite mer tidigare så att de inte får igång sitt spel. Det är en viktig faktor som går. Det var spelplanen ändå att låta dem ha ganska mycket bollar? Nej, våra matchplaner var ju att kliva högt på det press och slå den högt upp på honom. Men ibland så funkar det, och tyvärr så funkar det inte alla mer. Målen har inte börjat komma som förstod den. Bra fråga. Vi jobbar ju hela tiden med att få igång våra forwards, och återigen, det är inte att vi satsar defensivt direkt på slutet, utan vi har egentligen 4 renodlade forwards som avslutar matchen, och ja, vi går upp med allt vi har egentligen på slutet. Och, jag tror väl att det är kopplat till självförtroende. Får en av forwards in bollen så kommer den rulla på. Har du sett det pris på straffen? Nej, jag fick den precis till mig här. Det rådde väl en konsensus att det var straff. Men jag har inte sett det själv, ska jag tillägga. Så det finns delar? Okej, okay. Då ska jag avvakta med det. Gais-fansen var rätt hårda mot Jarsovat. Hörde du någonting av vad du skrev? Nej, man är så inne i matchen själv så att allt skrik som sker. Ja, vi får ju andra sidan ett massivt liksom, tryck, och de stöttar oss i 90 plus, så att jag har långt märke till några större grejer kring just det vi gjorde. Han tog det ganska hårt, men ser du på det? Skriks hån för.
kraftfulla saker. Så. Ja, återigen, eftersom jag inte har hört vad som har sagts och skrikit så vill jag inte lägga någon värdering där just nu. Men det är ju tråkigt för Lycke i så fall. Är det någonting om Jespensens steg? Nej, jag hörde att det blev upprört bara. Och det är klart att det är olyckligt när det blir så, men jag kan inte uttala mig mycket mer än så än att jag bara hörde att de blev upprörda. Yes, fler frågor? Då tackar vi så hemskt mycket för visat intresse och önskar en god kväll.